Jag har faktiskt aldrig använt en ögonskuggsbas. Någonsin? Nej. Alltså jag kommer ihåg. Vad är det största icket du har med mig då? Nej, jag kommer ihåg. Alla blir så hög! Vänner var det enda som gick på tv. Det blir ju ingen löneförhöjning i år. Nej, Magan, det är bara... Åh nej. Så. Åh oh, nej! Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag har jag en väldigt speciell gäst. Jag har inget mindre än min första anställda och min manager Matilda. Och ni har säkert hört om Matilda en massa gånger. Och jag tänkte när vi spelade in den här serien att jag såklart måste ha mitt wildcard, vilket då är Matilda. Vill du säga hej till mina följare? Hallå, hallå! Matilda är alltså den personen i mitt liv som ser till att saker inte är fullkomligt kaos eller överväldigande. Och hon har ju varit med bakom kameran alla avsnitten vi har spelat in i den här serien. Men idag så är hon alltså här. Och idag så tänkte jag helt enkelt att vi skulle både spackla och kackla. Jaha Matilda, du brukar ju sminka dig, du gillar ju smink. Ja, men ändå inte, alltså jag sminkar mig inte så mycket, men lite grann. Du tycker ändå det är lite kul och så liksom. Ja, men hur kan man inte börja tycka om smink när man jobbar med dig? Jag kan säga det att du är ju i alla fall väldigt duktig, så det är inte det som är. Det som Matilda har skrikit lite här om är ögonskuggan, men vi kommer till den när vi kommer till den. Mm. Var tycker du att vi ska börja någonstans, min vän? Ja, men jag har ju haft fördelen nu att sitta bakom kameran lite grann. Så att jag tänker ju självklart att vi börjar med hudvård. Bra. Och det här serumet har jag ju faktiskt använt jättemycket på grund av dig. Mm. Det är så himla fint. Det är ju ett av mina favorithudvårdsprodukter i alla kategorier, alla märken, allting. Och det är Royal Vita Propolis, alltså det är en ampull, det är ett serum. Det är bara, jag vet faktiskt inte exakt vad den definitionen på skillnaden är på serum och ampull. Men det är någonting som är väldigt vanligt att kalla asiatisk hudvård. Uh-huh. Ampull istället för serum. Det finns säkert en teknisk skillnad, förstår du? Uh-huh. Man använder det i serumsteget ju. Nej, men jag tycker att den här är skitbra faktiskt. Lugnande, härlig, återfuktande ju. Ja, och man blir så himla glowy. Och sen var det ju hudkräm då. Vi lyckades fippla bort en åt helvete här i veckan. Så vi ska faktiskt dela på hudkrämen. Det är tur att vi känner varandra så pass väl. Ja, visst är det så. Det kändes helt ok att dela en relativt ny hudvårdsburk med rena relativt igen. Fingrar. Ja, verkligen. Som ni vet så jobbar Matilda med mig. Vi har jobbat ihop i, beroende lite på hur man ser det, så typ... Ett och ett halvt, snart 2 år. Snart 2 år, ja. Precis. Och det började ju egentligen med att jag var kopplad till det nätverket där Matilda var anställd på, helt enkelt. Jag är fortfarande kopplad till det nätverket, men sedan september 2022. Ja, det var väl då jag sa upp mig. Men sen så började nu, november. Nu är det september, ja. Jo, men... Aha, du menar när... Men Matilda började vara min manager på We Are Era då, som är mitt nätverk fortfarande. Liksom. Och när vi hade jobbat ihop ungefär ett år, alltså via nätverket, så sa Matilda upp sig. Mm. Och nu jobbar ju Matilda för mig liksom, eller för så, i mitt aktiebolag och inte via ett annat bolag. Ja. Ja, men det är skitkul faktiskt. Alltså, det var jättekul att jobba med dig såklart också på Era, och det är därför jag... Är här med dig nu, ska man väl säga. Men där på Era så ansvarade jag för fler profiler. Och någonstans så kände jag typ att jag inte riktigt räckte till. Och att du också faktiskt behövde mer. Alltså jag har ju haft ett större behov hela från början. Och det typen av behovet som jag har går inte att täcka vid en agentur. Eller liksom ett nätverk på det sättet. För det är inte så era anställningskontrakt är liksom. Så antingen var det ju att... strunta i Matilda helt eller flörta över henne till mig. Och vi är ju här nu, så ni förstår ju vad som händer. Vad vill du göra nu? Jag är lite osäker om vi ska köra primer eller om vi ska börja med ögonen. Vad brukar du göra? Jag har ju inte så mycket ögon faktiskt. Nej. Så jag hade faktiskt tänkt att du skulle få bestämma idag. Jag vet inte.
att det här är din show så att säga. Men, och att tanken är att jag ska bestämma, men just ögonen tänkte jag att du ska få lära mig lite istället. Fair enough. Mm. Jag vill säga det att Matilda får lite specialbehandling bara för att hon, det är hon som bestämmer över schemat. Så jag får ett helvete annars. Jag har valt en färgglad palett till Matilda givetvis. För att är det någon, ett, hon önskade ändå färg när jag var så här, bara, men vad skulle du kunna tänka dig och så då? För som sagt, hon fick lite specialbehandling mot de andra. Och då sa hon att hon ville ha färg. Och lila är ju otroligt smickrande på alla. Mm. Och även på Matilda skulle jag säga. Så jag har tagit en av mina mest älskade paletter från Gloss Gods. Mm. Och det här är Lavender Skies och den är lila. Ja, den är så fin. Plus att man älskar ju att det finns lite pop av så här andra färger. Liksom Daybreak som är gul och Evening Light. Mm. Men då måste jag insistera på att vi börjar med ögonskuggsbasen. Ja, men då gör vi det. Ja. Och här nu då, egentligen, så måste jag säga, så hade jag ju valt en mörkare färg på ögonskuggsbasen. Mm. Nu är det inte i hela världen, men Matilda har ju en djupare hudton än mig. Och jag tänkte mig inte för när jag beställde ögonskuggsbaserna, att jag behövde en lite mörkare. Så att jag har färg nummer 3, det är också den Matilda har fått. Det kommer inte vara någon katastrof. För du skulle lägga ögonskuggor över liksom. Men jag hade valt en annan färg om jag hade liksom gjort igen. Eller vad man ska säga. Ja, men det är bra. Så det kan vara värt att notera. Med det sagt vill jag säga det att en ljusare ögonskuggisbas är ju bra när man vill att färgen ska poppa. Och speciellt om man har en mörkare hudton så är det ju, du kan ta vad du vill, en platt. Jag gillar den här också som är från Gloss Gods, den här platt. Lite snedskurna, men du använder vad du vill. Jag har faktiskt aldrig använt en ögonskuggsbas. Jag kommer ihåg... Någonsin? Nej. Alltså jag kommer ihåg... När vi firade min födelsedag så sminkade ju du mig. Ja. Och då hade ju du med dig, för att jag hade ju ingen. Oh my god, det minns inte jag nu. Eller nu när du säger det så minns jag det ju. Men det hade jag förträngt. Vadå ingen ögonskuggsbas? Det värsta jag hör. Men jag tänkte Matilda, du har ju ändå varit heltidsanställd hos mig sen i någonstans oktober, november. Ja, det stämmer. Och nu har det gått då ungefär halvåret som jag har slavat med dig. Mm. Hur känns det? Det känns svinbra. Alltså verkligen. Jag är så glad att så här, kunna fokusera på en profil, vilket jag inte har gjort innan, och att kunna vara med i alla bitar. För jag menar, innan när jag var hos era, då kunde du ibland ställa mig olika frågor som jag bara såhär, det här har jag inte riktigt koll på. Men nu har jag ju stenkoll på allting som händer, vilket känns bra. Hur tycker du att det känns? Ja. Vi har inte riktigt utvärderat. Nej, det här är utvärdering. Det här är första lönesamtalet. Nej, men alltså, det är klart att saker går bra. Mm. Det har ju varit en väldigt, alltså jag ska säga det, att det är en himla förändring att ha någon så delaktig i någonting som man har skött 100% själv så sjukt länge. Mm. Det är jättekonstigt, det har vi ju pratat om att det har också varit en av mina så här, du vet, typ red flags innan du ens började jobba med mig via We Are Era. Mm. Typ att jag har väldigt svårt att släppa vissa grejer. Men jag tycker att jag har lyckats med det för att vara jag, otroligt bra. Men jag tycker verkligen inte att du är i vad jag håller på med om dagarna liksom. Nej, men jag litar på, jag tror ju också det är för att vi har jobbat med varandra så pass länge nu. Ja. Att jag vet ju att du sköter sånt bra. Vi börjar dutta lite medan vi fortsätter prata om det här. Jag tänkte att vi direkt hoppar in i Purple Storm, som är den här lite djupare klarlila liksom. Längst ner. Den. Och vilken kör vi på då? Jag gillar den fluffig med en liten platt. Nej, den där ska vi använda för att blända sen. Jag skulle säga den här. Nej, men det jag menar med att jag har ju svårt att släppa en del saker. För att jag är så van att ta hand om all min egen grej. Och vet när man har jobbat som butikschef innan och sådana grejer. Vet, man är så van vid att man har det sista ansvaret för allting. Ja, såklart. Men det är ju inte några konstigheter med dig. Jag tycker ju själv att vi har en otrolig symbios. Du vet, typ så att saker bara... man behöver inte dubbelkolla varandras arbete liksom. Nej, men verkligen inte. Jag tänkte att vi ska ta den ljusare lila bara. Mm. Som är precis i samma ton, den är bara ljusare. Mm. Och sen lägger jag det liksom på toppen. På toppen bara? Du kan ha det överallt, men det är toppen du ska jobba med. För nu ska man vara lätt på handen. Okay. Och nu så lägger jag den här liksom. Ja. Precis över den här. Och hur långt upp och så man vill gå, det beror på hur mycket ögonskugga du vill ha. Du har ju också ganska mycket utrymme liksom. Ja, så var inte orolig för att du går för långt upp. Bara det finns lite space upp till brynet. Ja. Nej, men jag menar bara att jag tror att det finns väldigt, väldigt mycket olika typ förväntningar på hur profiler och sånt jobbar. Men jag själv, om jag får säga så, är ju en otrolig tidsrotta. Alltså säger jag att ett content kommer på en torsdag, då ska jag fan ha brutit 2 ben och hunden ska ha dött om inte det... Om inte det ska komma in den torsdagen. Nej, du är ju en tidspessimist. Det går ju lite in i det typ. Alltså du är ju i tid liksom.
Ja, jag hatar ju då människor. Det är to the bottom of my... Alltså det är min värsta pet peeve med människor. Det är mitt största ick. När folk är sena. Alltså jag har... Vi snackar... Nu när vi har sovit på hotell. Mm. Så säger vi, okej, vi går ner till frukosten 20 över. Mm. Och då står jag vid, Matilda står vid 18 över. Mm. Och så står jag där snällt och väntar till 20 över prick. Och om hon inte har dörren utanför då bankar jag på dörren. Hallå, vi ska gå nu! Och jag har ju lite ick när folk är tidiga, typ. Du vet när man ska så här. Men jag stör aldrig tid. Jag kommer tidigt, sen står jag en kvart utanför. Alltså, säg att vi ska på ett möte. Då vill jag vara en kvart tidig. Och sen så går jag titta på dörren, rycker lite dörren, tar reda på vart jag ska. Och sen går jag några meter bort och sen så står jag snällt där och scrollar på min telefon tills det är typ 2 minuter kvar. Får jag se hur damen progressar? Det ser bra ut. Det ser riktigt bra ut. Gör det? Ja! Oh my god, girl. I love that for you. Jag är faktiskt också lite impressed by myself. Ja. Och jag älskar lila. Och jag har alltid trott att jag inte passar i ögonskugga. Oh, men gud, alla passar i ögonskugga. Och lila är en sån här färg som typ alla passar i. Mm. Alltså punkt. Ja, men det är bra. Nu undrar jag, skulle du vilja fortsätta köra i det lila temat så att du blir lila? Ja. Eller vill du bryta av med en av de andra färgerna? Det kanske du kan avgöra åt mig. Den här som är min favorit som heter Dreamscape, den är ju duochrome, så den är ju riktigt vass. Ska vi inte köra på den då? Det ska vi göra tycker jag. Men vi ska köra två. Så då tror jag att vi kommer göra så här, att den ljusaste här då som du har valt, Dreamscape, den? Sjukt fin, den kommer vi köra på den om du tittar på mig nu då, den inre ungefär, du vet precis innan den här börjar liksom mälta. Ja, och sen ska vi lägga den här andra som heter Pink Clouds. Okay. Liksom här på och så lite in i det matta liksom. Mm. Men vi börjar med Dreamscape. Jag börjar med Dreamscape, ja, precis. Alltså kolla den här. Ja, jättefin. Alltså de här är sjuka alltså. Finns ju en anledning till varför jag valde att köpa just de här liksom till den här collaben. Nu blev hon jättefokuserad, hörni. Ja, förlåt. Nej. Nu blev jag verkligen jättefokuserad. Jag tänkte på det när vi pratade om att när vi planerade att Matilda skulle spela in med mig. Allt jag kunde tänka på var, Matilda har en, vet du vad mitt största ick med Matilda är? Det här vet hon om, så det här är inget elakt. Mitt största ick med Matilda är att hon inte kan göra två saker samtidigt. Och det i sig är inget problem. Nej. Problemet är att Matilda låtsas, om hon gör någonting och sen säger jag någonting, då låtsas hon som att hon har lyssnat på mig och allting. Och sen så fortsätter hon, hon bara, vad pratar om? Jag bara, vet jag, alltså på en daglig, du vet, jag skulle kunna flippa min dator i väggen. Jag bara, okej att du inte kan göra två saker samtidigt, men sitt inte. För du vet, ja visst det här. Åh, oh, vad bra, du säger saker. Nej, men jag vet ju om det, att jag kan ju svara så här, du bara, ja men ska vi gå och köpa mat? Och då säger jag ja. Ja, det blir jättebra, säger hon. Och sen så hon bara, och sen efter typ 10 minuter, hon bara, men skulle vi gå och handla? Eller ska vi göra något? Eller, jag bara, eller då är jag så här, vad var det du sa? Men det är mitt största ick med dig, Matilda. Vad är det största icket du har med mig då? Kom igen nu. Det gör ingenting om vi inte har pratat om det. Riva av det nu. Bjud på dig själv. Nu får du inte bli arg. Jag lovar inget. Nej, jag ska. Jag lovar. Nu får du ett free pass. Men mitt största ick med dig, och det är någonting som jag vet att det finns en anledning varför. Och det är ju för att du har Harley. Och att du är lite halv förkyld hela tiden. Men helt plötsligt så kommer det. Men det är ju för att jag är allergisk och att jag har en hund som jag är allergisk mot. Och jag vet ju hur det är, för jag är själv allergisk. Så jag vet att så här, fan, ibland sitter det verkligen i halsen. Ja, och det är inget men jag tänker kommer, på. Det kommer liksom out of nowhere och så blir man helt så här skrämd typ. Att det bara kommer. Det var inte så farligt faktiskt. Nej, men det är nog min största. Känner du nöjd med din blendig luring? Ja. Wow! Men wow på dig med. Wow. Mm. Nu tar du den här igen, första som jag använder, med den mörklila. Mm. Och sen tar du lite av den mörklila. Mm. Och så slår vi av lite så att vi inte får... kaos. Mm. Och sen så nu lägger jag den mitt på där det är som mest pigment. Mm. Och sen bara klappar jag lite inåt så här. På en ganska liten yta, för jag vill blanda ihop det matta och skimriga lite. Förstår du? Ja. Men man vill liksom inte tappa... man vill liksom inte tappa skimret eller det lila. Förstår du? Nej, det tror jag att jag gjorde nu. Får se. Nej då, det är ingen fara. Okay. I vanlig ordning så har ju du sett i varenda video min favoritmaskara i hela världen. Mm. Har du inte fått testa den innan? Men, och du ställer ju en fråga i varje video, och det är om man lägger fransar först. Just eller det. Mascara. Och nej, kom inte och säg att du är en fransar innan mascara. Vet du? Oh, det här, du får jag en det här kommer, ja, men det här kommer låta ick. Men jag tycker att det är så svårt för mig att köra...
igen. Jag tycker att det är så svårt att köra mascara först för att mina blir så böjda. Ja. Men kan inte jag få göra mitt sätt idag då? Jo, eftersom vi bryter det. Alla regler i den här videon. Mm. Men då tycker jag att du kan välja dig en frans och så lägger jag mascara först. Okej, Matilda, vad? Jag vill ha en naturlig. 4-20 minst. Nej, jag skulle nog... Jo, 4-20 är nog minst. Ja. Det har du nog rätt i. Ja. Men då gör jag, eftersom vi bryter alla regler i den här videon, så tar jag mascara först. Gör det. Hade du fått testa 38-gradiga än? Nej. Då, det är också alltså, sjukt. Alltså, av dina favoriter som jag har kört nu den här säsongen, det är inte många jag har testat förutom hudvården typ. Men alltså det här är ju, alltså jag tjatar om det. Ni kommer att ha hört det, om ni har sett alla avsnitten i den här säsongen, så kommer de att ha hört det 563 miljarder gånger. Ja. Man kan tro att Idun har betalat mig för alla de här videorna, ja. För att alltså jag kan inte stress enough hur mycket jag tycker om den här. Och jag fattar att inte, alltså mascara är så individuellt. Alla kommer inte skaffa en ny favorit, några kanske kommer det. Men alltså jag älskar den här så mycket, för det är alltså så att man tar bort den med varmt vatten. 38 grader vatten eller mer då är allt som behövs. Använd inte mer, då skollar ni ansiktet. Ja, nej men det måste jag säga att just det här med 38 grader känns så jävla bra. Ja. Vet du varför det är just 38? För överkroppstemperatur. Ja, för det är överkroppstemperatur, det är ju feber, ja. Liksom. Så då, det ska ju inte smälta bort när du är vanlig liksom. Gud, ibland svarar jag rätt. Ska vi se om Matilda kan... Du känns ju ändå, du som har varit en party queen eller? Ja, det har jag verkligen. Det har du verkligen varit. Men nu är det lugnt, nu är hon som mig, dricker te och läser böcker på lördagskvällarna. Inga problem. Nej, det är jag verkligen. Men sen så kan vi också dricka helvete med sprit och gå på spybar ibland. Ja. När Matilda fyller år i december. Ni fick en liten input, ni som såg det i... På min story. Ja. Men alltså, jag drack så mycket sprit. Ja, alltså, hon hällde i mig. Ja. Får man berätta det? Ja. Att jag har nog, alltså, jag fyllde ju 30, jag och Maggan är ju lika gamla. Mm. Fast jag fyller år i mars och hon fyller år i december. Så att jag är väl typ nästan ett år yngre på ett sätt. Bebis. Men vi födde samma år i alla fall. Which is the baby. Och då hade jag en födelsedagsfest och mina vänner är inte så hetsiga liksom. Men Maggan, hon köpte tequila. Shottar hit och dit till mig, så att det var en sjuk kväll kan jag säga. Om ni någonsin ser mig på en krog, vill ni dricka tequila så kan ni komma, så lovar jag att hjälpa till. Det jag är skulle ju... säga, var lite försiktig efter. Okej, nu får du hjälpa mig. I will come to the rescue. Yay. Jag kan säga att det är fett svårt när man sitter där, men jag orkar inte stå. Men nu vart det mycket bättre. Mm. Man kan nästan tro att det här har varit min heltidsjobb i några år. Bara nästan. Ah, så du får lite mascara så ska vi se om jag behöver plutta till dem lite. Mm. Ta den där först då, som har torkat lite mer. Mm. Så kan du ju alltid peta till den lite. Men nu ska det bli så spännande att testa den här. Alltså, rent spännande. Spontant så känner jag att det är rätt typ av borste för mina fransar. Är de såna här... Fiberborstar? Ja, de tyvärr bara borstar inte mina fransar. Men jag kan inte se borst. Åh nej. Så. Åh oh, nej! The last dandelion lät det som nu. Vart det bättre? Ja, det blev det. Men gud, vet du inte vad det är för referens? Nej. Men oh my god. Men du har så mycket referens. Har du aldrig sett Ice Age? Jo. Jo, men Sid är ju såhär, du vet, han ser ju sin sista dandelion of the year. Och han bara, the last dandelion. Yeah. Sid är ju för gullig. Ja. Men du kanske har sett det på svenska också. Ja, för då det kanske jag. Därför, jag vet inte vad den... Men jag måste också säga att Ice Age var fan aldrig en av mina... favorit. Ja, jag vet inte. Jag har alltid gillat allt typ av tecknad film, så jag tror jag har sett allting väldigt mycket. Men det där tycker Matilda att jag är jättetråkig, för jag drar så mycket film och seriereferenser hela tiden. Hela tiden. Alltså, har vi inte sett samma sak. Alltså, det blir inte kul. Jag vill bara säga det. Ni kommer förstå. Ni som har sett Vänner kommer förstå. Nej, förlåt. How I Met Your Mother kommer förstå. Alltså varje gång jag ser en skylt för hissen så skriker jag alltid elevator. För att det är ett jättestående skämt i How I Met Your Mother. Eller när de får barn så är det det. Och jag känner mig så udda där, för jag gillar ju inte sitcoms. Det är faktiskt jättekonstigt. Ja. Alltså det är faktiskt, tycker du inte om Vänner liksom? Nej, jag har aldrig tittat på det. Okay, alltså, det var det värsta jag kommer ihåg när man kom hem från skolan typ, och Vänner var det enda som gick på TV. Ja, jag är lite skum. Det blir ju ingen löneförhöjning i år. Däremot har vi ett annat intresse. Det är ju fantasy och sci-fi. Ja, det är sant.
Och det, jag tror att det är räddningen för vi, att, jo men vi tycker om mycket samma saker, ja. Typ så här, så också. Vi har ju köpt samma väska. Ja, nej men det är mycket liksom så, det är inte det, men vi älskar ju båda verkligen fantasy, sci-fi, allt sånt. Jag har alltid gjort det. Och nu när Matilda börjat läsa böcker, alltså just nu, jag vill bara säga det, när ni ser den här videon så är hon antagligen klar, men just nu håller hon på att läsa min favoritbokserie of all times. Och hon är fortfarande lite skeptisk. Och hon bara, och vet vad hon sa i morse? Då är hon på bok två av, tänkte sig 3 eller 5 beroende på hur man räknar. Och hon bara, den är lite långsam. Ja men, men då hade jag också bara läst typ 50 sidor. Lord, men det är nog för att bok 1 var ju så himla händelserik. Slutet. You're in for a treat, boobies. I know. Vi återkommer med en fullvärdig recension vid ett annat tillfälle. Men då kör vi lite beauty act. Beauty act, eller, inga bryn eller? Jo, det var det jag tänkte säga. Vi kanske ska köra bryn först. Den här har jag varit så taggad på att testa. Den här är ju, säger du hela tiden, är din favorit. Så att... Det här är min favorit, har varit länge. Och jag har fått alla hooked på den här. Du vet att när jag och Natasha, som ni allihopa känner för som Glow by Nats på Instagram och här på YouTube för övrigt, så när vi var i Frankrike förra våren eller förra sommaren, jag kommer inte ihåg, förra året, då köpte jag den här till henne på flygplanet, sålde de den i taxfree liksom eller så. Och efter det så har det blivit hennes favorit också, och nu kanske jag har lurat på en person till eller några hundra då, eftersom alla gäster den här säsongen har fått den här också. För alltså det är så här, det är svårt att plocka ihop, alltså det vet ju du Matilda, vi har ju hållit på med det här nu i många veckor och förberett för den här serien. Och du vet att alla människor då som har varit med i den här serien, inklusive Matilda, får ju såklart behålla alla produkter som de har fått testa. Alltså allting som är liksom på den sidan har de fått behålla. Och då har vi behövt plocka upp, du vet, en rutin till alla. Och en del produkter är bara såhär, gud jag vill inte ha något annat. Brynprodukten är en sån, alla har fått mascaran, alla har fått ögonskuggsbasen. Det är liksom så här, i min värld så finns det bara så dem. Finns det bara dem. Men du Matilda, förutom att vara manager till moi, så du har ju ett privatliv. Och de vet jag absolut inte så mycket alls om dig. Nej. Så jag tänkte att du skulle få köra Matilda 30 sekunder. Vem är Matilda? Jag kommer inte klocka dig, men du kan berätta. Vem är Matilda? Nej, men Matilda är ju 30 bast. Skulle ändå vilja säga i grund och botten en estet. Verkligen. Gått dans, bott i London, pluggat musik, kom hem, har pluggat skådespeleri. Så att jag är ju verkligen lite av en estet, och dessutom tycker jag att det är himla kul att typ sitta och måla och rita och sådana bitar. Och sen så uppvuxen i Stockholm, har en partner, en pojkvän som spelar fotboll, så att han... det har ju varit långdistans, precis som du och Fredrik har haft. Så där har du och jag också känt igen oss väldigt mycket i våra, liksom, våra liv egentligen. Han har ju bott på alla möjliga ställen ju. Senast, där han inte är nu då, var i Norge. Ja, Norge bodde han ju de 5 senaste åren. Och nu har han flyttat till Rumänien. Så att jag flyttar ju med honom här nu. Men vi bor ju ändå inte i samma stad. Nej. Så att det kommer inte förändras så mycket, förutom att när du kommer upp till Stockholm så är jag inte här, om inte det är så att jag måste komma hem liksom, för något. För något speciellt, ja. Men det är ju också tillfälligt, vill jag ju säga. Matilda flyttar ju inte permanent. Nej. Utan du åker för säsongen och så. Får vi se lite vad som händer med Kevins kontrakt ju. Ja, precis. Men ja, så att det... Syskon, familj? Ja, precis. Ensam barn på min mammas sida, men på pappas sida så har jag en lillebror och en lillasyster som bor i Sverige. Och sen så har jag ju ett tvillingpar som faktiskt bor i Ghana. Där din pappa bor? Ja, där min pappa är ifrån. Och han bor numera också i Ghana, gör han. Just det. Så att, ja. Men uppvuxen egentligen främst med min mamma, skulle jag säga. Jag tänkte jag ska göra lite, fylla i mina bryn lite. Hon har varit en sån jävla svikare. Hon har alltså gått till sin egen sminkväska och bara, men jag behöver fylla i dem. Jag bara, okej då, men du får göra det off cam. Jag är ju som dig ganska tjocka, men jag har också väldigt mycket glapp. Mycket glapp. Gumman har inga glapp, men gumman tycker det. Men det sagt, så den du använder är ganska bra ju. Det är Brow Penny från Anastasia. Ja. It's very good. Det är som en tusch. Då ska vi köra lite bas. Bas? Bas? Let's go! Beauty Act. Den här är jag så hypad på att testa. Alltså jag kan inte förstå. Du vet, ibland blir jag typ så här, i mitt huvud så testar du saker när jag testar saker. Förstår du? Att det är så här, Matilda kan det här, men så kommer jag på att så funkar det ju inte. Nej. Den här är så jävla bra! Den här...
jag har typ inte testat någon bas eller någon primer. Har du testat Milk Cider Grape? Har du inte fått en sån då? Åh fan, men jag är för en chef. Nej, men jag har aldrig testat någon primer som är så här klibbig. Får vi se om du gillar det nu då? Ja. Gud vad klibbig den var. Den är superklibbig och vänta typ 5 minuter. Alltså man kan börja lägga på ändå, men om man väntar 5 minuter och gör så här. Som sagt, vi har gjort det här klibbtestet ju, du vet, att man håller fast något. Och det går när man har väntat några minuter till liksom. Och då ska vi köra lite foundation. Foundation. Och det här är ju inte en nyhet för dig. Nej, den här fick jag ju faktiskt av dig. För att jag hade ingen foundation typ ett år sedan. Mm. Och då fick jag den här utav dig. Och jag har älskat den. Verkligen älskat den. Jag vill säga det också. Kan inte du visa en av de nya förpackningarna? Mm. De har bytt förpackningen lite på den här. Det är precis samma produkt. Så här såg den ut innan. Det är min färg som var hemma. Men nu ser den alltså ut så här. Den är så snygg den nya. Ja, verkligen. Alltså det är precis samma komponent och så. Det är bara liksom själva trycket eller man ska säga på flaskan. Nej, den är skitsnygg faktiskt. Men då undrar jag vilken färg använder du? Det här är alltså 3V. Jag brukar ha 3N. Jag vet inte varför nu jag fick för mig. Nu tog jag 5W bara. Jag brukar egentligen blanda de här. Mm. Men jag är lite ljusare nu. Du är lite blek. Mm. Åh nej, Thailand, det skiter jag i dig. Hallå. Ja, det förvånar mig inte, du är ju som du vill ändå. Snacka om att jag har olika typer av prioriteringar. Matilda är med på och mina andra gäster. I like that for you. Det är också, det är Matildas andra favoritsysselsättning för övrigt. Att mobba mig för mina Lord have mercy. Det är hennes lilla. Fan, jag är så trött på mig själv, jag måste sluta. Nej, det är väl jättekul att man har lite. Men jag har såna så mycket, där. Jag har så mycket konstigt för mig. Det, alltså, om någon hade velat så hade man ju utan problem kunnat härma dig typ så här. Vad heter de här? Typ, nu kommer jag bara ihåg engelska. Amerikanska Saturday Night Live. SNL i alla fall. Ja, Saturday Night Live. Ja, men vad heter svenska? Jag vet inte. Mm. Men ja, jag är ju väldigt lätt att imitera på det sättet. Dagen till ära. Du har inte testat concealer. Nej, ska vi inte ha concealer nu? Nej, inte först. Åh jävlar! Jag brukar faktiskt köra bronzer först. Och här har Matilda fått en mörkare färg än vad jag har. Om du håller dem emot så här bredvid varandra så är ju Matildas ganska mycket mörkare. Mm. En min, jag har sunkissed och du har gold tan eller? Nej, warm tan. Warm tan har jag. Warm tan. Mm. Ska vi ha andra? Ska vi ta den här kanske? Snedskurna. Ja. De här är ju då ganska pigmenterade, men var färgen bra? Ja. Bra gissat då, Maggisen. Igen. Igen. Han skulle verkligen kunna tro att han jobbat med det här. Jag kan ju tro att det här var ett jobb för länge. Men kan du berätta lite, vad tycker du liksom? Hade du kunnat gå tillbaka till och sköta sånt här själv? Eller känner du nu, alltså, för er som, vi kanske inte har förklarat egentligen vad det är jag gör. Nej, men det kanske du kan börja med att göra. Exakt vad är din yrkesroll liksom i mitt bolag? Vad är det du gör? Berätta du. Nej, men jag hjälper ju dig, skulle jag vilja säga, med typ det mesta som är administrativt. Alltså, jag har hand om mejlen. Så att när alla liksom kunder hör av sig och vill samarbeta med dig så är det jag som sitter och svarar där. Så att det, där sköter ju du ingenting själv. Nej. Kanske eller, lite PR-förfrågningar när det kommer till din data mail. Jag vill säga, dock lite sköter jag själv. För att det finns en del företag som jag har jobbat med, du vet, typ i sen fucking tidernas begynnelse. Ja, och där, idag är det väl typ en. Jo, men de kan inte jag låta bli och lägga mig i lite mer. Nej. Av. Men det är bara för att de fantastiska människorna som jobbar på de företagen som jag personligen med. Tycker så mycket om. Alltså jag tycker om jättemånga av våra arbetspartner, men en del har jag liksom jobbat med så himla mycket att jag kan inte låta bli att lägga mig i. Men med det sagt så, när det kommer till typ så här förhandling, pengar, kontrakt, allt sånt, det sköter ju du. Ja. 100%. Verkligen. Även på de som jag gärna vill lägga mig i. Mm. Liksom. Nej, men verkligen. Så att jag sitter och förhandlar med kunderna och bestämmer vad som ska göras. Ibland tar jag till och med fram förslag för att kunderna är så här, vi vill jobba med Maggan men vi vet inte riktigt vad vi vill göra. Mm. Och då kan ju du och jag bolla typ lite kreativa upplägg ibland. Mm. Men jag sitter och bara, men jag tror att det är bra att vi kör en story och en YouTube tillsammans med en reel och sen följer vi upp det 2 veckor senare med bla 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 bla. Så att det är ju typ sånt jag sitter och gör. Ja. Sen gör hon ju väldigt mycket annat då som jag tror att Matilda ibland inte tycker alltså, att hon gör, men hon gör väldigt mycket. Alltså vi har pratat om det mycket, att jag har ganska mycket ångest över en del saker. Och jag tillbringar väldigt mycket, en ohälsosam
mängd tid typ att dubbel- och trippelkolla saker. Mm. Där pratade vi om senaste morse, du vet att jag är så här, du vet om jag ska packa någonting typ till, alltså du vet all den här tekniken som är i den här studion nu, förutom typ de här jättelamporna som ni ser i bakgrunden, har jag ju liksom packat med mig hemifrån och så. Mm. Du vet, jag ska dubbel- och femte- och sjätte kolla, och jag till Matilda tillbringar så mycket tid typ med att lugna mig och sånt, och typ så här låta mig typ så här gå igenom och hon svarar och vi checkar av och typ sånt. Det är mycket typ den, du vet så här, du färgkoordinerar min kalender, du uppdaterar sånt, påminner mig om saker. Mm. Och också är typ så här, när jag har inte haft dig så har jag tillbringat sjuka mängder tid med att typ se till att inte jag glömmer någonting. Mm. Och för att inte jag ska glömma någonting så behöver jag gå igenom hela mina dagar. Mm. Vad som ska göras. Och det är typ som Matilda har gjort för att inte jag ska behöva göra det. Typ så här, att hon håller, du vet, så här, på morgnarna så är hon så här, okej, men idag ska vi publicera det här eller vi ska göra det här utkastet. Mm. Återigen, jag skulle aldrig glömma någonting. Nej. Men att jag vet att jag kan lägga mina ägg i korgen, att jag vet att Matilda har koll, gör att jag inte behöver femte och trippel och 25:e kolla. Och det gör ju du, det tillbringar du väldigt mycket tid med att göra. Ja, men det är nog inte någonting jag tänker på. Nej. Men och jag tror också egentligen, för att Maggan, du är ju egentligen otroligt duktig och organiserad. Alltså, Men jag har bra koll. Det är bara det att jag är så orolig att även om jag har bra koll att jag ska tappa den kontrollen, eller man ska säga. Så jag älskar, och jag tror liksom egentligen bara att jag är där som ett stöd där jag bara bekräftar dina tankar, att så här, ja, det stämmer. Ja. Vad ska vi ha nu på facet? Ja, men nu kör vi nog lite concealer. Hade vi haft en krämrouge hade jag faktiskt kört den först. Ja, men det har vi inte. Det har vi inte, så då kör vi en sån här. Jag tog ju då Wake Up The Glow concealern då i samma. Ja. Och jag insåg återigen, jag vet inte vad jag tänkte, men jag tog en skitljus. Ja, vi får se. Men jag kör lite. Alltså, vi snackar, Matilda. Det här är ju en väldigt lätt concealer, vill jag säga. Mm. Som inte är tänkt. Jag tar en sån här lite nu faktiskt. Blända med. Jaha, du ska bestämma själv nu. Så är det med det. Om ni är rädda att jag bossar mycket med Matilda, så ni behöver inte vara oroliga. För hon är också extremt duktig på att bossa med mig. Så det brukar jämna ut sig. No worries. Det jämnar ut sig. Vilken tog du då? Nu tog jag en platta. Okej, mami. Jag kallar ju faktiskt Matilda momager oftare än manager. Ja, jag är lite mami. Det har nog alltid varit faktiskt. Ja, och det var ju det, jag vet inte om vi kom in på det, men jag hade tanken för att jag kommer inte ihåg vad frågan var. Men du frågade om jag någonsin skulle kunna tänka mig och, du vet, gå tillbaka. Aldrig i mitt fucking liv, alltså. Kan du förstå att du skötte allt det här? Nej. Plus redigering. Och nu har jag, tror inte ni kan förstå hur mycket jag har jobbat innan. Jag tror inte att jag har förstått det själv. Om ni tycker att jag jobbar mycket nu, alltså, för 3 år sedan. Ja. Jag gjorde ingenting annat att jobba. Alltså jag jobbar fortfarande 6 dagar i veckan, 12 timmar om dagen, förstår du? Alltså, men jag har åtminstone typ så här lugnare perioder nu. Ja. Alltså förut hade jag inte det, du vet, jag vet inte hur jag hann. Alltså jag förstår faktiskt inte heller. Nej, men jag gör faktiskt inte det, och det låter typ så här bara, gud, hur fick jag plats med att göra allt så här? Men du vet, jag fattar verkligen inte. Som sagt, det har jag ju gjort ändå. Det gick ju bra, men jag kan inte tänka mig att gå igenom. Och min största sorg med att, alltså, Natasha är ju inte anställd utav mig, men hon jobbar ju på konsultbasis för mig. Mm. Och Natasha har ni ju sett på mina kanaler 10 000 miljoner gånger och på min Instagram och sådär. En av mina närmaste vänner, och hon redigerar ju då i alla fall bulken utav mina YouTube, alltså mitt lång content. Mm. Inte typ kanske alla, inte, jag gjorde alla adventskalender och sånt fortfarande själv och så, men när ni ser en sminkvideo på min kanal så är det med största sannolikhet Natasha som har redigerat den numera. Och det är min största sorg med att ha 2 så duktiga och unga och fertila kvinnor i min närhet. Nu vet jag vart det kommer gå. Det är ju att någon gång så tror jag att de här fertila, unga, vackra kvinnorna med varsin partner ska ha varsitt lite troll, eller 17, det vet jag inte. Jag vet inte var gränsen går. Och då tänker jag, båda är ungefär lika gamla, ungefär lika, så vitt jag vet, fertila och vill ha barn liksom så. Mm. Jag gissar att det går väl i vågor för er också som alla andra, men ja. Någon gång så kommer ju de bara Margareta, bara så du vet så är jag gravid nu. Ja. Och min största fas här i livet är ju att de ska säga det samtidigt. Ja, nej, men det förstår jag. Nej, men du vet, alltså, tänk om ni två samtidigt bara, nu ska vi gå på mammaledighet, då får det bli paus. Då ska Maggan åka och backpacka.
Det gör du faktiskt rätt. Nej, kan du inte komma och vara lite nanny? Ja, men jag älskar ju barn i och för sig. Ja. Så att, sure. Då byter du inriktning. Men om jag ska vara, helt ärlig då. Mm. Du kanske skulle stå ut med det. Mm. Men Kevin skulle kanske bo med mig 2 dagar. Men han är ju också away lite då och då. Jo, men jag tänker att när ni kanske skaffar kids så kanske han inte är iväg och... Jo, det tror jag. Ja, det vet fan. Hur som helst, Kevin skulle dö. Och Natashas partner Emil skulle också dö. Efter cirkus 2 dagar. De skulle bara falla ihop så i en klump på golvet och bara själv dö. Explodera. Så för båda era karar är ju väldigt så här lugna och stillsamma och så. Mm. Så ja, det är verkligen Kevin. Och det är ju inte jag. Men jag, alltså min tanke, alltså saker och ting kan ju verkligen förändras. Men jag förstår ju också hur viktig jag är för... Men gud vad det lät själv. Jag bara väntade på att hon skulle säga något. Nej, men det är ju verkligen så. Det är ju verkligen så. Hon har helt 100% rätt. Jag håller med Milone. Du är ju otroligt viktig för mitt maskineri. Och jag vet inte hur jag någonsin skulle kunna gå tillbaka till det. Nej. Samtidigt som jag är ju universums mest så här pro... Klart som fan du ska, du vet, när Matilda säger, men jag är snuvig, jag bara, men jobba inte. Ah. Logga ut. Är du sjuk, är du gravid, är du mammaledig, stick och brinn. Ah. Du ska inte vara här, I don't care. Jag vill verkligen poängtera att det inte är så att varken Natasha eller Matilda bara, jag ska bli gravid imorgon. Nej. Det är bara det, er allmänna vibe är ju att när vi pratar om såna här saker, någon gång kommer ni antagligen, om ni har tur och allt går bra och... Ja. Du vet så, skaffa barn. Allt är inte självklart. Nej, nej. Alltså, jag menar, vad jag vet så har ingen av er testat att skaffa barn. Så jag förstår ju att vi inte är där än, att vi vet om det går och så vidare och sådär. Men jag bara menar det att jag tror att det är ju maximal otur för mig. Om ni skulle bara... Om det blir samtidigt. Samma år bara. Hejdå. Nu tar vi Purple Storm på den här lilla snedskurna. Mm. Och sen så bara klampar du den så här, ser du, närmast fransraden hela vägen under. Bara inte in? Hela vägen. Okej. Okay. Eller liksom hit, förstår du? Där fransarna liksom tar slut. Mm. Bara stampa den lite grann, det behöver liksom inte vara så långt ner eller så. Eller bländat eller så, det ska vi göra strax. Mm. Nu tar du en sån här liten bländig luring, du har den där. Mm. Och sen så tar du den lite ljusare. Mm. Och du behöver inte mycket, bara lite liksom. Mm. Och sen så lägger du den, jag brukar jobba i mitten, och sen bara bländar du den här lite. Du behöver inte lägga den så mycket utanför, för du vill inte ha skuggan ner liksom långt utav helvete. Nej. Men du blir hela fransraden ändå. Ja, så att den är lite mjuk och så. Ja. Om jag ska vara helt ärlig så är det här inte ett så avancerat eller djupt steg. Det ser bra ut oavsett om den är jätteblandad eller inte. Ja. Och sen så, bara för att jag bestämmer över ögonen. Det var verkligen skillnad när man gjorde det. Det har jag nog aldrig gjort. Nej. Men alltså om man tittar på... Det gör jättestor skillnad. Och sen så när du är klar med det så måste du lägga mascara på underfransarna. För annars så ser det bara ut som att du har glömt det. Och du behöver inte lägga så mycket. Nej. Men du måste det, för annars så ser det ut som att du har glömt det när du har ögonskugga under, förstår du? Ja. Att det inte ser komplett ut. Så nu bestämmer jag det. Ja, det är ju verkligen... Du får ringa facket om du har ett problem med det. Mm. Ja, ta den här. Och så lite rouge. Mm. Jag insåg ju att jag gjorde ett litet misstag när jag valde den här. Vi har ju kallt på ögonen. Mm. Och så har vi ett väldigt varmt rouge. Med det sagt så, jag tog den här för att jag tror att den här... Den har jag hemma till och med. Ja, jag vet att du har det. Du har fått den när vi var på Hello Cosmetics kontor väl? Det här är ju, den här färgen är så fin på Matildas hudton så det finns ju inte liksom. Nej. Orkar inte. Så det var så jag tänkte. Jag blandar ihop båda men använder framförallt den ljusa. Det är ju alltså Duo Dimension i... Jag vet inte vad hela koden heter, men den heter Zone. Men det är i alla fall Limit och Time heter de här 2 olika färgerna. Nej, Time och Limit, förlåt. Och den här är så fin. Vad ska vi göra nu då? Dutta highlighter eller? Ja just det. Det använder jag aldrig. Och du har fått en sån jävla 2016 highlight. Den här är så jävla banging så du kommer dö. Dock är jag lite rädd att den kommer vara lite ljus på dig. Det är en champagne så den kommer komplementera mot din hud. Men det är en banging highlighter och den är kanske lite ljus. Men den är ju, alltså du vet den här är ditt deklotage sen, rakt på tuttarna i sommar, oj. Oh. Ring inte HR för att jag nämnde min anställdas tuttar. Hur känns den då? Jo. Fint ju. Ja, men syns den så mycket på mig? Nu får jag kanske lägga på lite till, om du vill ha lika mycket som jag. Jag gillar ju highlight, ja. Jag kan säga det att det brukar vara jag som applicerar så här mycket och sen är det bra. Kliar min näsa. De har till sick. Där är vi ju igen väldigt lika. Så att jag har sen. För att vi båda är allergiska.
Och det är allergin som gör att man men alltså rör sig så mycket. Vi har pratat om det här så mycket också. Och nu gör jag det bara för att vi pratar om att jag gör det också. Mm. Det är min största ick med mig själv också. 1000 gånger i minuten är jag såhär. Kan du lägga lite under ögonbrynet eller? Ja, absolut. Men... Mannen. Let's go, mannen. Men ja, vi pratade om det nu, för vi har varit sjuka alltså någon vecka här nu innan vi spelade in den här serien. Så har vi varit ordentligt sjuka båda två. Och det är en annan typ av slem när man är allergisk. Alltså jag kan avgöra direkt om det är en allergislem eller sjukslem. Och det kan man inte säga, om man inte har varit mycket allergisk så kan man inte avgöra det. Nej. Men jag som lever med min allergi varje dag, eftersom jag har valt att ha hund när jag inte tål hundar, som det geniet jag är, så kan jag avgöra det så här liksom. Mm. Okej, vad har vi? Det är ingen setspray nu, du gör det sen. Ja, det kan vi göra. Jag ska också så här, jag ska låta Matilda bestämma stegen och sen säga till henne. Det här är LO Cosmetics Setting Spray, det är så sjukt bra. Jag gillar att dränka mig själv. Man behöver inte ta så där mycket. Men jag gillar den viben. Kör lite läppar då. Läpps. Och det här var ju då, jag gav Matilda några, hon fick massa kartongen. Jag bara välj en. Och hon bara, jag tar Maud. Det här är ju Iduns lip liner. Och hon bara, jävlar. Nu vill jag se hur den är på henne. Jag tycker att det är jättesvårt med min hudfärg faktiskt och förstå hur läppfärg, alltså typ om det är läppstift eller läppglans, hur det ser ut på mig. I butik typ när man kollar. Jo, men det är ju också för att allt i butik är ju typ i min hudton, förstår du? Så att det ser ju så himla annorlunda ut. Du har ju en himla annorlunda underton och liksom... Det här var lite mer... Det är nästan lite min läpp. Den där var jättefin på det. Jag älskar att du igår typ var såhär, gud vad röd den är. Ja. När vi bara la fram allting då, hon bara, gud vad röd den är. Jag bara, men Matilda, den är inte röd. Det här är definitionen av att jobba i makeup-disk skulle jag säga. Folk kommer in och säger, jag vill ha en röd. Och då tar man fram, du vet, Lady Danger från MAC, förstår du, något skitrött. Och sen de bara, nej, gud den är alldeles för röd. Och jag bara, då vill de ha typ så här. Kan du prata när du gör dina läppar? Ja, det kan jag. Har du inte lärt dig att prata alltså, med... Nej, du gör inte det här varje dag. Nej, jag gör det här är faktiskt första gången. Då kör vi lite Gloyl. Och vad var det för skillnad då på Gloyl? Det är inte en lipboll, det är inte ett lipgloss. Kommer du ihåg vad skillnaden var? Det är ett lipgloss infused med oil. Bra! Var det det? Det är ett lipgloss som har olja i sig. Ja. Så att den ska vara lite mer återfuktad än traditionellt. Och den är så härlig. Jag längtar tills de släpper den här i flera färger. Det måste de göra. Men snälla, vad är det för doft? Gud vad gott den luktar. Eller hur? Ja. Gud, den känns jättebra. Jag fick inte till det här idag. Man skulle kunna tro att du... Nej, jag skojar. Jag har jobbat med som makeup-artist. Man kan tänka att det här är mitt heltidsjobb. Ja. Vi skämtade också om det på morgonen att jag är så jävla tråkig. För jag kör samma skämt 20 gånger om dagen. Ja. Aldrig förnyade. Jag är en sån jävla bad joke-maskin alltså. Alltså jag måste... Fråga er, ni som också tittar på Maggan så mycket, kan inte ni skriva typ i kommentarerna vad ni tycker representerar henne, typ om det är Lord have mercy eller om det är that's what she said eller någonting annat. Det är min favorit. Men där får också alla att fnissa jämt om jag har en gäst eller vloggar eller något. Alla fnissar alltid då. Ja, då är vi klara. Nej. Jo. Joho, har du använt allt? Nu var jag på väg upp med de här igen. Jag bara, nähe, joho. Okej, okay, vad bra. Ja. Då... Jag tror det. Då släpper vi ut håret och så borstar och vad vi ska göra. Mm. Och med det hörni, så har vi sminkat oss klart. Vad säger du Matilda? Alltså, jag har aldrig haft så här mycket smink på ögonen. Jag vill bara säga att när jag sminkade dig till din födelsedag, då var han så här, nej men inte för mycket. Nej. Inte för mycket, nej. Absolut ingen färg. Nej, det var absolut inte färg. Mm. Men det här var så kul. Alltså jag tror ändå att så här, nu har jag fått en skitsnygg palett. Jag vet att jag har lite andra färgglada paletter som jag fått från dig hemma. Alltså jag ska nog fan börja öva lite så att jag kan känna mig snygg i färg också och typ hitta hur mitt ögonlock bäst just det. Ska sminkas liksom. Mm. Det tycker jag låter bra Matilda, det tycker du ska göra. Jag får tacka dig för att du ville vara med på den här sidan av kameran. Ja. Jag hoppas att ni har tyckt det var kul att träffa Matilda lite mer, höra lite mer om vår relation och så. Och har ni några som helst frågor till Matilda så skriv dem här nedanför, givetvis. För svara Maggan. Så svarar jag när jag bara ska göra, men då kan hon enkelt trudelutta själv och svara på lite om det skulle vara någonting här via kontot. Och sen hoppas jag att ni har gillat dagens avsnitt utav Spackla och Kackla. Hejdå!